Tinnlopa och välkomna till min kanal. Här är Kallemannen 2000. Vloggar på min kanal. Min kärlek. Japp, här är Kallemannen 2000. Jag visar som kärleken, det gör jag. Min tjej Anna, japp. Idag är det den 6 juni, japp. Idag är det Sveriges nationaldag idag, japp. Gustav har namnsdag idag. Japp, ska vi säga stort grattis till honom. Japp. Han ska också vara med på min live-video på min YouTube-kanalen. Japp. Snart ska jag bädda min säng. Nu ska jag borsta tänderna. Japp. Hoppas gillar min video. Här är YouTube-kanalen. Hoppas gillar min video. Japp. Idag är det söndag som gäller. Japp, en riktigt bra dag idag. Japp. Idag blir det Coca-Cola. Det tycker jag om. Till min lunch. Japp. Vi har massor grejer till lunch. Då har vi har sålt bitar, potatiska tärn och korv. Hoppas du gillar min video. Här är Kallemannen 2000 som vloggar min kanal. Japp. Vi ses nästa video.